Eller inte varandra. Det är frågan. Vad var det? Du vet, krossen ville jag inte idag, men snö eller inte, jag ska fan åka pulka. Hej och välkomna till Motocross VM 2008 i Nickebo. På blå kross har vi före detta världsmästare Sven Ingvar Bertilsson på 450 kubikas Pucknevada. På grön kross har vi Gösta Henningsson på 1,2 kubikas Kawasaki. Ska vi se, Sven Ingvar har krossen igång. Ska vi se. Gösta har igång krossen. Svenne får en kanonstart, men Gösta är inte långt efter. Gösta kommer om. Sven Ingvar har lite problem med kurvtagningstekniken, ser det ut som. Gösta tar kurvan kanon, men Sven Ingvar går det ganska sakta för. Gösta kommer. Han håller ingen högre hastighet, men han kommer här. Gösta rör på bakhjulet. Sven Ingvar är inte långt efter nu. Nu är det spännande. Gösta kommer i mål och vinner VM. Men Sven Ingvar ger sig inte. Sven Ingvar vill köra mer. Svenne kommer här, ja visst. Han har ju ett extremt vridmoment, det ser ni där. Han håller på att flyga av krossen och han flyger upp på bakhjulet. Det är inte lätt det här. Oj. Jag skulle ut, ta min vanliga cykeltur då. Men min fin cykel då? Ja, kom ner med vägen. Tror inte någon jävel grävt undan vägen för mig. Jag blev vansinnig, ja. Körde en kul gjorde jag med.